Jag ska lösa den här ekvationen då. Jag ser att jag har en 7a här nere i nämnaren. Så för att få bort den så multiplicerar jag båda sidorna här med 7. Då kommer de där två att ta ut varandra. Och kvar här på vänstersidan så har jag ett x. Och det här är detsamma som 19 multiplicerat med 7. Och 19 gånger 7, det är 133. 133. Sådär.